Ja, det här är ju en muslimsk kvinna. Hennes förbrytelse är tydligen att hon har slöja. Men då förknippar man denna muslimska kvinna med massvåldtäkter, grovt våld, otrygghet, tvångsäktenskap och gängkriminalitet. Detta är fruktansvärt, tycker jag. Detta är att exploatera människors främlingsrädsla. Alltså, jag kan ju föra sannhetsbevis för alla de där påståenden. Och det där är problemet stadigvæk, menar jag, i Sverige. Och det jag hör från den menige svenska, det är att den debatt må man inte ta i Sverige. Sådan en annons kunde aldrig någonsin vara blivit inrykket i en svensk avis. Jag hör att svenskar som uttrycker... Men tycker du att det är okej? Selvfølgelig synes jag att det är okej. Jag hör att svenskar som uttrycker ett önske om att yttra sig, som är kritiska för den svenska främmedlovgivningen, de riskerar att bli fyret. De får deras inlägg censurerat i den svenska pressen. Det är inte yttrandsfrihet.